Nu är det jätteläge, här kommer Vänen. Hur långt kommer Vänen när vi bortre stolpen finns? Niklas Anger får inte tag på pucken. Går istället Kallio. Hur långt kommer Kallio? Och med sig Andersson, borde gått på eget avslut. Eller? Nej, det borde han inte! För Ronny Sundin får till slut läget. Och då sitter han där. Det var en högoddsare att det var Sundin som skulle knäcka Daniel Larssons nolla. Oerhört riktigt mål för Frölunda. Titta här, Kallios passning är väl... Ja. Frölunda har lite marginalerna med sig i den här situationen. Det kan man ju lugnt säga. Vi ser också hur Djurgårdsspelaren faktiskt stöter fram pucken till Ronny Sundin. Efter 16-37 så är det kvitterat i Skandinavien. Slarvigt ger möjlighet för Niklas Andersson. Oj, vilket avslut av Niklas Andersson. Och ni ser reaktionen från Karol Krishan, vad han tycker om det där försvarsspelet. 11-33. Och det är fel spelare att ge en sådan bjudning. Tionde målet. Titta här. Marcus Jonasén är det som är alldeles för nonchalant i mittzon. Samtidigt får han kanske en något svår passning från egen back. Men avslutet, det är ju kliniskt från Andersson. 10 mål, 22 assist inne med 32 poäng. Det bästa. Men ja, det är 17 om han gjorde det. Sundin. Kallio. Niklas Andersson. Ut. Tommy Kallio. Kallio, Tommy Kallio! I mål! Och det är ett klassmål av den finske skyttekungen Tommy Kallio. Tjugotredje målet, och så kall han är. Han håller i, han håller i. Han får ner Hadelöv och han får ju i stort sett upp en kasse. Mycket vackert mål av Tommy Kallio. Då kan vi ju nämna att han har lite flyt när Erik Forsell tappar balansen efter när han försöker jaga i kapp Tommy Kallio. Fin passning, det är Niklas Andersson som är där igen. Skottet strax utanför. Niklas Andersson, det var väldigt för mycket. Han är inblandad i spelet för tillfället. Den spelare som har gjort allra flest mål i Frölunda genom tiderna. Det är också han som har gjort flest assist. Här har han möjlighet på nytt! Och har ni sett, han gör sitt tredje mål ikväll! Han har vaknat till ordentligt. Helt på egen hand. Och det var tredje möjligheten på kort tid. 16:56 är det Niklas Andersson som stänger matchen här. Och hyfsad utdelning. Så här såg det ut. Och det är ett snabbt, rappt handledsskott. Och Sjögren, ja, han imponerar inte i den aktionen direkt. Och så är det tuffa tag bakom Mattias Modig. Det är Carl Fabricius och Radek Filip som är inblandade i den här situationen. Ja, det blir en
2-3 mot den situationen. Niklas Andersson! Niklas Andersson! Kör! Niklas Andersson avgör precis som han gjorde här i lördags. Då var det bara 20 sekunder kvar. Nu är det 7,5 minut kvar. Vilken uppvisning. Ja visst, Luleå ligger på stenhårt här. Bartesko, Shabada och gänget. Och Niklas Andersson får ju öppna ytor. Och han är ju extremt skicklig här när han lurar bort Mattias Modig. Först lurar han ner Luleåbacken där. Kristoffer Berglund och... Ja, det var lite det som man befarade när Luleå ändå försökte här och kämpade och gå till attack. Att man tappade lite gubbar i anfall. Det är alltså spel 5-4 för Frölunda. Man kvittar utvisningarna Surrey Lundqvist, Kalle Stens tvåa. Boardingen alltså är det som gör att Frölunda spelar i numerärt överläge. Leder med 3-0. Niklas Andersson skjuter i mål. 4-0. Frölunda defilerar. Niklas Andersson, Frölunda 4, Färjestad 0. Det är viktigt nu här vad Färjestad tar Frölunda med på för budskap. Tommy Kallio, hans budskap går inte att missförstå. Upp i krysset, 5-0. Down is a race puck mot fotograferna. Drar en suck av lättnad. Sista målet i den första finalen. Här i Karlstad gjordes i Tombu. Dessförinnan hade Lundqvist släppt in 3. I förrgår höll han nollan. Då i Skandinavien var det Gerber som darrade med 5 insläppta. Gerber mot Lundqvist. SM-finalen blir mer och mer en målvaktsmatch. Sjöberg står helt lugn bredvid. Och sen puck ut och här kommer ett friläge. Och det är Mattis Olimp. Och det är neddragning och det måste ju vara ett straffslag, visst är det så. Det är straff i Skandinavium när vi har 3 minuter och 12 sekunder kvar. Mattis Olimp dras ner. Och... Det är inte så mycket att säga, han är helt fri. Uppvaktas ju hårt. Samtidigt så kan man resonera på flera sätt. Rögle kanske tycker det är bättre att få en straff emot sig. För ta Penke denna så har man ju 3 minuter här med lika många spelare på isen. Det är Niklas Andersson som ska få chansen och kanske avgöra matchen. Och det gör han ju på allra finaste sätt. Titta, vilken dragning. En isare mellan benen på Penke. Niklas Andersson, 2-målsskytt ikväll och sitt 4:e mål den här säsongen. Ett klassmål av Niklas Andersson i ett sånt här avgörande läge. Titta vad fint. Och så backhanden och Penke är överspelad. Det populär i HV-lägret, Thomas Andersson. Nej, men de andra kan man inte klaga på, så många. Så många? Ja, men det är 2 puck av, det kan man inte klaga på. Niklas Andersson. Kommer Sundin farande. Och där! Oj, är det Jonas Jonsson? Vilken passning av Niklas Andersson! Ett oj, nytt powerplay-mål. 2-0 Frölunda. Jonas Jonsson. Det var vackert. Oj, vad jag älskar spelgenier. Underbart mål. Hur såg han honom? Jonas Jonsson. Han var oerhört vackert. Vilken passning av Niklas Andersson. Se här på Andersson. Ja, det... Ja, det...
Egentligen är det nog att Ronny Sundin störtar fram. Då tappar de uppmärksamheten, HV-spelarna. Så tre man tittar på Sundin och glömmer helt och hållet bort Jonas Jonsson. Men det var ju en briljant pass ner Niklas Antrum som ser allt det där. Men vågar man ta en smäll för att göra det man har förutsatt att göra sådär, och det gjorde Södra med, då är man tuff. Bra jobbat, fram pucken till Kallio som är ensam med Spelle, och då är det 1-0 till Frölunda. Är det någon spelare Brynäs inte ville ha i den positionen, så var det just Tommy Kallio. Efter 7:43, 1-0 till Frölunda. Passningen kom väl från Niklas Andersson. Perfekt också att det är passningsgeniet Niklas Andersson som får spela fram under Kallio. Det är Dackell faktiskt som rutinerar, som han är, låter sig checkas uppe för blå. Det är hans mål helt och hållet tyvärr. Han måste få ut den pucken. Han ser inte att Niklas Andersson kommer i ryggen. Sen går Brynäs bort sig ytterligare eftersom han inte har koll på Kallio. Man får inte bjuda på sånt helt enkelt. Det är väl utfört av Frölunda, men Dackell får inte tappa pucken i det läget. Så enkelt är det. Frölundas poängkung år efter år. Han leder också den interna poängligan på 26 poäng. Det här var hans 16:e fullträff. Då ska vi komma ihåg att Kallio hade en ganska tung inledning. Det tog ganska många omgångar innan han fick igång målskyttet. Hade väl gjort ett mål, tror jag det var, på en käll. Som är en utmärkt spelare i den här spelformen. Så viktiga sekunder att ticka. Niklas Anderssons passning. Tommy Kallio! Tommy Kallio assisterad av Niklas Andersson. Det är tredje assisten från Andersson, det andra målet för Kallio. Och som sagt, Kallio och Brändel får man inte släppa. Nej, du har varit inne på det tidigare. Vissa spelare får man inte släppa. Här har Brynäs egentligen i boxplayspelet ganska bra koll i läget före. Sen blir det så att säga ett byte och ett tidigt pass, och då... Ja, det är ju Niklas Andersson har ju ett spelsinne som få andra. Han ser ju också att Kallio vet ju det. Kronvall. Ölvestad. Ölvestad tappar pucken, det blir friläge för Frölunda. Och det är Niklas Andersson. Niklas Andersson som gör det. Ett mål, en assist. Från Niklas Andersson. Som leder den interna poängligan i Frölunda. Så här såg det ut när Ölvestad tappade balansen till slut. Niklas Andersson gör en dragning, får isär benskydden på Ovoja. Tommy Söderholm. Ja, Niklas Andersson stoppar den där på tennis och han kommer långt och han gör mål! Och det är ett fantastiskt mål! Signerat Niklas Andersson. Niklas Andersson. Det där var ingen målchans. Men han tar ner pucken på tennis. Och kommer väldigt långt in. Kanske lite för enkelt. Titta här. Den där studspassningen. Och sen skojar han med Mikuloma. Lägger pucken mellan benskydden på Stefan Liv. Och så gör han mål. Fjärde matchen i följd. Och det där var ett viktigt mål för Frölunda. Samtidigt så tycker jag att det där frågetecknet framför Stefan Liv blir lite större. Det är ytterligare ett mål som känns som att Liv i normala fall ska ta. Men framförallt är det en prestation. Tre finnar inne för Frölunda. Ronny Sundin.
Och just passningsspelet är klart mycket rappare och effektivare utav Frölunda idag. Och det har varit tidigare. Här kommer Niklas Andersson. Passningen mot Sundin. Niklas Andersson. Rico Hall. Åh, vilket spel det är! Det är propagandaspel av Frölunda som gör sitt fjärde mål i powerplay. Niklas Andersson fortsätter och ösa in poäng. Och vilket ishockeymål det här är. 5-1 efter 5:36. Titta och njut. Mentyle gör det bra. Och så Niklas Andersson. Som får pucken tillbaka av Rico Hall. Och då är det upp ett mål. Det är ett av de enklare målen Andersson har gjort. Ge han lite mera rum och så håller han på en klubblängds avstånd ungefär och så han inte kommer förbi där. Mentyle. Och så håller han på att ge bort pucken till Wallin på hjälp av Niklas Andersson. Bra fast inte Kallio som trycker sig där. Tommy Kallio, 3-0! Tommy Kallio, mål nummer 15 för säsongen. Fin distinkt passning och Kallio går närmast i vägen. Eller åker närmast i vägen. Ja. Det har jag känt för också. Återigen, problemet i det här läget är att man ligger på linjen som backar. Har inget djup i spelet utan man är precis bredvid varandra. Måste ha en lite bakom den andra. Där Hedman, Kallio på nytt. Kallio har ett vass skott. Pucken går fram till slut. Niklas Andersson tillbaka till Kallio! Tommy Kallio som sagt. Han har kommit igång med målskyttet. Nu sitter det 11:e målet. Och det är så smart spelat av lagkapten Niklas Andersson. 9 av 10 hade skjutit naturligtvis. Men det fanns en liten lucka vid första stolpen. Men inte Andersson. Han ser att Kalli har ett bättre läge. Och så är det kvitterat då. I powerplay. Trots att powerplay-spelet inte fungerade överhuvudtaget. Men det är klart. Det räcker ju med ett vettigt anfall. Boren. Och så slarvar han. Niklas Andersson får fritt fram. Niklas Andersson mot Jonas Gustafsson. Indianflaggan vaggas ut. Niklas Andersson gör 2-1. Ja, är det någon spelare man inte ska bjuda på de där möjligheterna så är det Niklas Andersson. Lee Goren får ta på sig det här målet. Oj, så kallar ni avslutet. Upp i krysset bara. Ni ser ju själva när Lee Goren spelar alldeles för snålt när han försöker hitta Latikainen. Och Frölundas bästa målchans i första krysset. Han är så stabil, Gustafsson. Och där har Jonas Nordqvist ganska mycket tur att han kan hålla pucken i anfallszon. Här kommer Niklas Andersson.
Tommy Kallio. Niklas Andersson. Niklas Andersson. Han stänger bara och så passar. Och det är en magisk passning från Niklas Andersson. Niklas Andersson, han väntar och väntar. Och till slut så öppnade sig en liten möjlighet vid bortre stolpen. Och undrar om det är Jonas Nordqvist, ja, som äntligen fick in pucken då. Jonas Nordqvist är det. Och det är tredje poängen för Niklas Andersson ikväll. Ja, han är ett spelgeni. Inget snack om saken. Och Jonas Nordqvist ger då extra poängen till Frölunda i en match som bjöd på det mesta. Kampspänning.